Glimt Sport presenteras i samarbete med Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sport. Och, eh, idag har vi två killar här som eh, har hand om ett varsitt lag. Och det är de två bästa lagerna i Värmland här och vi har ett derby den 26 oktober 18.30 i Colorama Arena, Karlstad innebandyhallar där och det är Peter Nordström, välkommen. Tack så mycket. Patrik Öhgren, välkommen. Tack så mycket. Skogall tillbaka allsvenskan, Patrik. Ja, det är ett steg vi tog förra året och det är roligt och det är utmanande. Mm. Hva, hur tänkte ni under sommaren här när ni skulle öppna en division? Nej, men vi visste ju att det är ett större steg att ta och vi försökte väl att få in de spelare som vi passa i vårt spelsystem och försöka höja nivån på laget. Så vi har en stark trupp tycker jag då, så det känns bra. Hur är marknaden, hur är det att få tag i spelare? Nej, det är ju svårt där. Sen har vi inte varit utanför distrikt utan vi tittade lite på Hagfors, det var där eftersom vi kampar lite mot dem och de var nära att gå upp. Så det är väl det vi har tagit de flesta spelarna ifrån. Mm. Peter Nordström, Karlstad Innebandy, Sista matchen var det som det hängde på förra året för SSL-spel och nu är det en ny säsong. Vad säger du den här året? Nej Jätterolig säsong i fjol då, framförallt väldigt nära. Och vi var väl lite tunna och fick lite skador på sista månaderna där så vi hade lite jobbigt med träningarna och sådär. Och sista matchen tycker jag att vi förlorade egentligen på att vi hade två halvskador som inte kunde var bra, annars har vi nog tagit steget i fjol. Och då har vi sagt att vi ska försöka göra det i år med att tävla ännu mer och satsa på unga killar som verkligen vill bli så bra som möjligt. Om vi tittar på spelare så där som ni har fått in och hur ni har jobbat till det här året och till ditt andra år? här? Ja, framförallt har vi fått in två stycken från våra division 1-lag som är Harald Brelin, 03, och Haugen, 04, som har klivit ifrån att vara i division 1-laget till att vara en av de bästa spelarna i hela Allsvenskan på där som är fantastiskt bra och vill tävla och vill vara bäst jämt. Det är väl lite det vi bygger vårt lag på. Unga killar som vill tävla plus att vi har de äldre killarna som tävlar varje träning och match. Du har ju de här, du har ju några matchvinnare där uppe med Västlund, Palmqvist, Sjögren till exempel. Men, men, men sen så är det en del spelare som som kanske inte har fått så mycket speltid förut som de har över på. De har, jag har tagit emot det på ett bra sätt. Mm. Ja, Gurra är jätteroligt, för han är, det är en tävlingskille som vill ta ut sig varje träning och match. Och det får han ju verkligen göra hos oss, och fått en utveckling på det. Och, och det är väl det vi bygger vårt lag på, att man ska försöka göra sitt bästa varje träning och varje match. Ni vill, ni vill att det vi ska gå uppåt hela tiden? Ja, vi pratar om personbästa varje dag. Vi ska lära oss någonting nytt varje dag. Vi ska vara ja, 100 procent på daglig form. Mm. Skoghall, ni har ju några som har varit med ett tag där som är lite grann i eran stomme, Englöv bland annat. Här. Hur, hur tänker ni där? Nej men vi är ju glada att de kör ett år till då, Englöv, äh, äh, Ante Jansson jo där och Basti visst. Äh, de är med och tävlar och är sugna, det är ju det som var viktigt då. Äh, det var väl inte att de hade tänkt sig att de var nöjda med när vi hade gått upp, utan de ville vara med ett år till. Vi hade en diskussion och som Peter säger, det gäller att tävla varje dag, och lära sig någonting. Man går till träningen och ser något nytt liksom, och, och försöker få det här detaljerna att falla på plats. Peter pratade om att han har 04, har du några yngre där? Kommer det någonting underifrån? Ja, Emil Fredriksson, jag har varit skadad här. Eh, lite synd. Sen har vi eh, Erik Hjalmarsson. Eh, ja, vi har någon yngre där också. Men det, de är med och tävlar och de vill komma upp på träningen och eh, göra sitt bästa. För att slå sig in i truppen och, och få matcher. Hur har det känts nu då i starten här när ni har börjat lira allsvenska? Nej men det är ju ett steg. Det... Vi var väl inte riktigt förberedda att det var det stegen. Det är ju inte många som har spelat i Allsvenskan utan de här killarna. Så det går lite snabbare, lite bättre fys på alla spelarna. Och det har vi märkt av. Vi har väl tappat en av matcherna nu sist här. Vi hade 6-5 mot Lindås. De övriga matcherna så har vi gjort det bra. Det är ju topplagorna som Karlstad mötte förra året, Fagerult och, och Varberg. Och då kände man att eh, eh, vi behöver snappa upp ännu mer liksom, och, och prata om det också. Framförallt fysiskt, och även vara lite mer smarta på plan. Karlstad mm. innebandy här då, Peter, ni, ni har ju gått rent här så här långt som vi sitter nu. Då, och det är ju de här som vi sa, de här mer rutinerade spelarna. Men underifrån, för att ta sig... Det är ju SSL som är nästa steg här och det, det krävs ju en del. Ja, men framförallt att vi är fysiskt. Att vi är förberedda för att vi ska klara av att spela mot topplagarna. Och Tar man upp ett steg så är det en helt annan skillnad på det fysiska. Det har blivit en fysisk sport och en väldigt snabb sport. Så det går inte att inte vara tränad i den sporten. Och det är det man ser nu, om man tittar om man var på Skoghall som en nykomling så ser man ju att det är ett vuxet lag där som, som alla är bättre tränade än vad det troligtvis har varit förr när man har sett lite på gamla bilder och så vidare. Så som kommer ju hålla sig kvar i Allsvenskan, det är vi helt säkra på. Och, ja, men det är just det, det fysiska, att du, du måste vara tränad för att hålla på med den här toppnivån. Och, och Det är det man vill också. när Man spelar. Man vill ju vara så att man får ut det man har upp i hjärnan så att man kroppen orkar med det man tänker och vill. Alltså det blir frustration annars. Om inte man är tränad. Och vi, vi jobbar ju mycket på det att det ska gå snabbt det ska gå fort och du ska ta ut det varje dag på en träning och match. Och Då blir man ju bättre. Det är liksom små, små steg. och Sen är det det mentala som behövs också för att ta nästa steg. Mm. Men just det som jag tittar på, på ert lag... här då så har ju du jobbat med att ni ska spela som ett lag hela tiden och det, det, det märks när man ser det? Ja men alla lagsporter handlar om det. Mm. Det handlar om att klara av sina en-mot-en situationer med och utan boll, det klara av om att hjälpa sina medspelare och man passar ju bollen för att en, en lagkompis ska få bättre förutsättningar än vad jag själv har, annars ska man ju inte passa. Man ska ju inte passa för passningens skull. Det, det är ju det viktiga, man ger varandra förutsättningar för att laget blir bra. Det är ju samma sak om man ska spela fotboll eller ishockey eller handboll, basket. Det är det ju det det går ut på tillsammans. Mm. Innebandy är ju en så stor sport. Alla har ju testat det är korpen I korpen, i skolan, på en fritidsgård, kanske överallt. Så Alla känner till spel och, och vet ju svårigheterna. Så att, det är mycket innebandyspelare i Värmland. Men för att få det här att ni kommer upp med en nivå till då? Nej, ja, men det... Det handlar ju om en ledarsak, det är även klubborna, liksom, att man får förutsättningar. Sen gäller det ju liksom att få det ner till spelarna. Och, som Peter säger, att, att man tränar. Man kanske behöver träna något pass mer i veckan än vad man har gjort liksom, på, på innebandynivå. Man tittar ju ofta på de större sporterna. Visst, de är kanske betalda, men man måste liksom kolla lite hur de gör, ta med sig det är från andra sporter och, och så då kommer det bli mycket bättre. Och fysiskt sett, jag har ju varit med länge och på hög nivå men jag känner ju att det har, har det blivit bättre nu. Ja, det har blivit mycket bättre. Det är mer medvetna ändå och taktiskt, eh, alla spelare vet liksom. man sen gäller det att lära sig också och ta vara på det där varje dag och varje vecka. Så, men just nu så ser det bra ut för Värmland tror jag. Jag får hoppas att vi kan ta de här stegen. Att Skoga kan ta några steg och att Karlstad kan ta ett steg. Så då har vi några år framöver som det ser bra ut. en process alltihopa det här. Man pratar tråkigt i andra sporter om processen men det är ju precis vad det är. Det är ju så, bredden måste vi ha för att få toppen. Och vi måste ju hjälpas åt. Och det är vi i Värmland ska tävla mot Sverige. Vi ska ju inte vara nöjda för att vara bäst i Värmland. Även om vi vill vinna till 100% mot Skoghall så handlar det ju fortfarande om att vi ska vilja att Skoghall går bra också under säsongen. Vi ska vilja att Nilsby, och Hagfors och alla de här Värmlandslagarna ska gå bra. För desto mer bra innebandyspelare får vi, Kommer desto större utmaning. Ja, exakt. Och det är dit vi vill. Och vi vill ju få upp ett lag i SSL. Det är ju det som Värmland behöver. Mm. Skogar. då, onsdag 26 här då, en och en halv vecka från där vi sitter nu. Och, eh, den utmaningen Patrik! Ja, det är fantastiskt. Mm. Derby allt är alltid roligt. Sen som Peter säger, det är väl inte den viktigaste matchen för oss. Det är ju Storebro just nu och kommer vara tror jag. Men vi kommer ju gå in och kämpa, som vi har sagt. Varje match vill vi vinna. Det är, det är våran målsättning i år. Sen får vi se hur länge det räcker. Sen, Derby, allting kan hända. Eh, en stor utmaning. Roligt. Mm. Men just det här att det blir lite temp också, det blir lite temperatur på matchen. Ja, ja, jag får hoppas att det blir mycket publik och uh, stämning för... Uh, sen får vi hoppas att det blir en bra nivå så att det inte uh, liksom uh, blir några skador ska man säga krasst. Men liksom det, för det kan bli att man li ligger lite överladdade som spelare tror jag. För de känner ju varandra väldigt väl. Så. Men jag får hoppas att det blir en uh, välspelad då Tuff och hård kamp. Mm. I hockey som du har ju varit en av de bästa här i Färjestad de genom åren. Där har ju andra, är kanske Djurgården och HV. Som man det, det, det är ju skäligt att det är en puls på den här nivån också när ni spelar en sån här match. Ja, men för, någonstans... er, för er blir det ju... Ni, ni ska ju vinna en sån här match om man tittar på lag och så här, va. Ja, men någonstans är, känner ju de här varandra och det är ju nästan det som är än bättre. För det kommer att bli ännu hårdare, tuffare och jämnare match om man vill vinna till 100 procent. Och sen efter när matchen är slut, ja, då gratulerar man varandra och så går man vidare om man vinner eller förlorar och så tar man nästa steg. Och det är väl det som är tjusningen med derbymatcherna som, ja, som, Om som man åker ut för i Sockerna och Djurgård, så man djur Frölunda och Djurgården, som man älskar de killarna. Man hatar varandra på isen i 60 minuter och sen kliver man av. Och så... Supportrarna man... ogillar varandra och... Ja, exakt. Och så, så kommer vi i spelarna och så kan man liksom krama varandra. Man ”Bra match, grattis”. Och liksom man, och då får man ju släppa matchen efteråt. Men på plan så ska det ju vara jättetufft och båda träningar är jättetuffa. Och den här matchen mot Skoghag kommer att bli enormt fysiskt och tuff för publiken. och liksom Jättekul att se och det kommer att bli kamp och jämn match, det är jag helt säker på. Men sen efteråt, vad det händer så släpper vi det. Då går vi vidare bara. Mm. Det är ju några dagar kvar. Hur, hur, hur kommer det att se ut där ute tror du på plan? Nej, men det blir ju adrenalin direkt från killarna ifrån första nedsläpp och sen kanske man känner lite på varandra. Sen kommer det gå undan. Sen kommer det att bli närkamper och det blir skott och adrenalin och det kommer att bli fina saker, fula saker och glädje och tårar. Det, är liksom, det har allting en sån här match. Mm. Patrik, vad säger du runt där, runt så här matcher när det blir lite mer? Nej, men det, De kommer ju vara på tåna, liksom. så är det ju. Man får möta sina kanske in, bästa kompisar som de har spelat med när de varit yngre, i Värmlandslag. Jag tror de kommer vara laddade. Men det, det som jag säger gäller att ha en bra nivå på det också så är det inte det blir en fula trik, Utan att det är en schysst och ärlig match. Och, och sen som Peter säger, att man därefter när matchen är slut så ser man vem som har tagit poäng poängarna och så går man vidare därifrån. Men det är fantastiskt kul. Ja. Jag har varit med och spelat derby för länge, länge sedan och det var lite hatkärlek, alltid. Och det gillar vi som sportnörd. Nu kan du ju inte berätta här hur ni ska göra, men någonting, hur tänker du åka till Colorama Arena här nu då? Ni har ju en egen hemmamatch mot Karlstad sen i, hemma i Hallam ute på, på skogall. Då, men mm. nu är ni i Karlstad. H hur, hur tänker du upplägga för er? Nej, men vi behöver inte men det gäller att spela tight mot Karlstad, de är skickliga och vi vet ju att det var nära att gå upp förra året. Det gäller att hänga med, vi vet nivån på det nu också. Det kommer att gå fort som Peter säger men vi måste vara, ha ett bra försvarsspel framför allt. Så kanske vi kan få en annan nyckel framåt sen. Mm. Ni som är topplaget, ni, ni, ni går ut likadant mot alla i princip. Det är gasen i botten. Och det är... Ja, men först och främst måste du ut och hålla jobbet direkt. Försvaret mm. och jobba hårt. Sen kommer den andra. Alltså skickliga innebandyspelare. De, de hittar de här fina passningarna, de hittar de här fina målen. Men vi måste göra jobbet 100 procent direkt. Och det, det är match efter match. Och sen är det små detaljer i spelet som man kanske ändrar för man tycker att motståndarna har svaghet där och så vidare. Men, det, det är framförallt jobbet försvarsmässigt, det är det som ger framgång. Det går inte att tro något annat. Det är ju... sen, sen kan man ha otur och förlora en match, och man kan ha tur att vinna en match men du måste fortfarande jobba och göra rätt för det. och offra sig för varandra. Mm. Spelare som man eh, publiken ska hålla ögonen på i ditt lag då? Ja, men vi har ju Westlund och, och Sjögren och Palmqvist, Våra första femma, de är ju de har ju allt som en idrottsman ska ha. De, de jobbar stenhårt, de kan slå snygga passningar, de kan göra mål, de, de har glädje och kan spela fysiskt. De, de har helheten som idrottsmän. Så den femman är ju fantastiskt fin att se på. Skogar mm, då? Fick jag. Nej, men Vi har ju Per Hallerstedt eh, eh, som är bra med boll fysiskt också. Han har fått upp lite bättre fys. Vi har Ante Englöf. Och så har vi fått Marcus Pontusson också försvarsmässigt. Så det är, det är väl de fyra som sticker ut lite. Och sen tycker jag hela laget är bra, men just de fyra. Mm. så 26, alltså 18.30, Colorama Arena. Årets match, Patrik? Jajamän. Årets match, är långt Peter? Enligt. Ja. ja. Stort tack för att ni emot... tog er tid också. Ja, tack själv. Sure. Mm. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Tele2, sappa. Telia, ni följer oss på sociala eh, medier, Facebook, Instagram, Twitter, eh, vår egen play-kanal, Ni hittar oss på Youtube, det finns hur mycket som helst. Och, eh, gå gärna på den här matchen, för det är, det är årets match eller i Värmländsk Innebandy. Och eh, fram till dess, så ha en väldigt bra fortsatt dag. Klimt Sport presenteras i samarbete med Roems Maskin, vi tar hand om era fastigheter, och Elektra Lindblad.